Idag är det egentligen första dagen som vi har fått riktigt med snö i Trollhättan. Det är jättemycket snö här! Vi är på väg till Pulkabacken och ska åka. Vi är på väg till skolan! Vad sa du? Du får vara med i bild när du pratar. Vi är på väg till skolan. Man hör redan massa. Jag åker nog inte. Ska du åka när Eli? Ja. Ska du åka pulka? Jag ska åka när jag rensa. Skärslappen. Ja, och jag får nya vantar. Så att vi fick drakar, eller vad det var för något. Viktor, vänta lite. Winter is coming. Lightning strikes by my window. It's my chest right in the morning. Like a warning. Could have slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth real. But it's not real. We were close to see the sun, but clouds got in our way. Yeah. Här är bättre. Titta. Här, här är inte lika mycket snö. Här. Titta nu. Jag först. Vad är du? Kan du inte styra eller? Aj, aj, aj. Det kom jättelångt. Ja, Santi. Den är nog ända där uppifrån. Hon är den pricken där. Det är inte så himla gott när det snöar så här mycket. Nej, fy. Kolla här. Vadå? Fick du innanför? Jag tror det. Välkommen här, Eli. Oj. Åkte hon där uppifrån? Bra. Du ser ingenting här, Eli. Mamma, det var helt riktigt. Jag ska göra farliga grejer. Jag ska skitlapp på den minsta backen i. Kom igen henne. Kom hon, uppe i hörnet. Där kommer hon. Uh-oh. Jag tror jag flyttar mig. Oj, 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 nu är det. Nu har han fått tekniken. Han har skapat vägen nu också. Jättekult, ja. Som min selfie stick. Åka på den minsta backen. Jag är cool. Yeah. Vad heter snö på spanska? Nieve. Nieve. Tvaka dig. Ja, okej, förlåt. Una, dos, tres. Ja, en gång till. En gång till. Skynda dig. Akta Nayeli där. Jenny.
Nieve. Nieve. Det är spanskt godis för snö. Ja. Winter is coming. Vad är det på spanska? Nej, vet du vad? Man säger invierno. Säger man... Vinter. Vet du? Vinter. Säger man vinter. Vill ni veta en rolig fakta? Nej. Ja. Vet ni hur man säger helvete på spanska? Infierno. Så det är väldigt likt invierno. Vad drar vi för slutsats? Vad drar vi för slutsats av det? Att spanjorerna inte gillar vintern. Winter is coming. Kallt, men var det kul? Oj, kolla mamma. Ja, det är kul. Hur mycket kaffe nu då? Nu blir det kaffe. Och lite Game of Thrones. Ska vi gå hem nu? Nej! Vi går hem och värmer oss lite så går vi ut igen. Nej. Vill du inte gå ut igen sen? Jag vill. Ja, men kom, vi måste in och värma och sticka något varmt först. Oj, är det fastnat? Oj, oj. Jag fastnar igen. Åh nej, vad ska du göra? Har du fastnat i snön? Kanske du blir en snögubbe nu då? Eller en isbit, vad tror du? Santi? Santi? Du? Jag bär dig. Du skämmer bort här. Gå hem! Gå hem! Är ni klara? Säg hej då till snön. Ciao, Nieve! Nu går vi in lite en stund. Dricker kaffe. Ska du ha kaffe? Nej! Va? Vad ska du ha då? Nänning! Nänning? Du är väl ingen bebis som dricker nänning? Jo, jag är en bebis! Är du en bebis? Vilka minnen! Du är en stor kille. Tack! Vad gick Najeli? Vi gick upp med